På HK Center i Kristinehamn erbjuder vi rolig trening för hela kroppen. Vårt viktminskningskoncept bygger på ett långsiktigt och individuellt tänkande. Genom moderna metoder som extravaganza och gruppträning blir din träning lika rolig som nyttig. Vi har en legitimerad naprapat och en massör på plats och ett komplett gym med möjlighet till bodybump, vibrationsträning och rehabträning. Så välkommen in till oss så tar vi reda på dina behov och lyssnar till dina önskemål.